Herr Bohman. Statens viktigaste uppgift är att garantera enskilda människor trygghet. Unga och gamla ska vara skyddade från våld och brott till liv och egendom. Brottsutvecklingen har under de senaste åren varit djupt oroande. Antalet anmälda brott mot brottsbalken var förra året över 600 000. Och så får det naturligtvis inte vara. Idag säger polisen att de inte har möjligheter att lösa de uppgifter som staten har lagt på dem. Politikerna måste säga klart ifrån vilka brott polisen inte ska bry sig om eller också öka polisens resurser att gripa in. När får vi höra Olof Palme tala lika klart och bestämt mot våld i Sverige som Olof Palme brukar göra mot våld utanför Sverige? Man har en känsla av att regeringen är mindre intresserad av att skydda de som har utsatts för brott än att ta hand om de som begått brott. Vi behöver självfallet en bättre kriminalvård. Och den ska stödja människor som kan återanpassas till samhället. Men den ska också se till att de grova brottslingarna inte kan fortsätta med sin hantering, sina villainbrott och sina bankrån, på permission eller på rymmen. Och det är framförallt narkotikalangarna som måste stoppas. Det är en skandal att narkotikahandel får fortgå inne i våra kriminalvårdsanstalter och att narkotikaförbrytare kan på permission sitta och visa sig på lyxkrogar. Naturligtvis, det ska jag gärna medge, beror brottsutvecklingen också på att familjerna inte kan ge barnen den omvårdnad och den fostran som de unga behöver. Känslan för ansvar, kunskap om vad som är rätt och vad som är orätt. Samspelet mellan familj och skola brister ibland. Och alla behöver fasta normer att leva efter. Även i det moderna samhället måste människorna ha stöd i av en moralbildning byggd på hänsyn och byggd på ansvar. De normer som den kristna läran förmedlar är mera nödvändiga idag än någonsin tidigare i ett samhälle där det materiella välbefinnandet för många tycks ha blivit viktigare än inre trygghet. Och detta måste den nya skolan också ta hänsyn till. Och det här, liksom respekten för det mänskliga livet, det har vi åter och åter deklarerat under hela den här valrörelsen. Och det förtjänar att deklareras här också.